28 eller 21:30. Man säger Petter och hans kompisar har vunnit på lotto. Petter har får 18 600 kronor, vilket är 30% av vinsten. Hur mycket är 1% av vinsten? Hur många procent motsvarar hela vinsten? Hur stor är hela vinsten? Okay, ska vi titta? Ska vi först skriva de som finns? Har vi 30% motsvarar 18 600. Så för att få 1% nu, ser den, så har vi, om vi dividerar den med 30, och vi dividerar också den med 30, så får vi 1%. Så motsvarar, om vi strikar den, så att det blir 1 då, eller dividerar med 10, båda täljaren och nummeren, så har vi 18 dividerar med 3, 620 kronor. Det är 620 kronor. Ska vi titta på B? Hur många procent motsvarar hela vinsten? Det är 100% hela tiden. Mm. Och C? Hur stor var hela vinsten? Så har vi 100% motsvarar 620 kronor. Multiplicerar med 100. Så får vi... Nej, jo. Så får vi 62 000 är det, kronor. Det är min annan metod som jag skulle räkna här. För C, bara det här för C, inte för A och B. Så C, så har vi andelen. Det här är andelen. Så har vi andelen. Får vi 30%. Och sen delen. Alltså det är bara en del. Det här är delen bara. Den. Det är 18 600 kronor. Det är inte det hela. Och då har vi hela. För att räkna den säger så här. Hela. Då dividerar man delen. Och andelen. Alltså delen. Dividerar med andelen. I decimal form. Så vi delen som är 18 600. Dividera med. I decimal form. Vi ska skriva 30% i decimal form. Det är 0,30. Så 0,30. Och då om man förläng den här med 10. Så får vi 186 000. Dividera med 3. Så får vi 62 000. Det här är 3. 18 dividerar med 3 är 6. 6 dividerar med 3 är 2. Och sen vi har 1000 där. Kronor. Det blir 62 000. Vi fick likadant.